Victoria Tocca. Nu är jag i Neapel i Italien för att finna min Francesca för musikalen Broarna i Madison County. Jag har precis kommit fram till hotellet. Det är jättefint. Jag har en liten balkong här. Ja. Och nu tänkte jag ge mig ut och kika runt på stan. Häng med! Neapel är ju fantastiskt. Det är liksom allt från det här till pyttesmå gränder. Det är helt fantastiskt, vilken stad.